Hjärtligt välkomna hit igen. Nu ska vi kika på någonting som heter objektorientering. Vi kommer att använda C-Sharp för att bli duktiga på det här med objektorientering. Och vän av ordning undrar naturligtvis, vad är det där med objektorientering? Jag såg det i en film en gång, men jag fattade aldrig riktigt. Objektorientering är ett betydligt mänskligare sätt att se på sin omgivning än funktioner och så vidare. Vi kan med objektorientering se allting i form av objekt där olika objekt interagerar med andra objekt. Om jag ska ta ut pengar ur en automat exempelvis, så kan vi då se mig som ett objekt, bankomaten som ett objekt, och vi har viss interaktion däremellan så att säga. Automaten i sin tur har egenskaper, den har saker den kan göra, funktioner alltså. Och det som är å andra sidan, det vill säga jag har egenskaper och jag har möjligheten att kunna göra saker och ting, det vill säga funktion eller metod, hur man nu vill se det. Objektorientering är ett modernt och tämligen välanvänt sätt att se på det här med programmering. Vi ser saker och ting som vi abstraherar ut de delarna som vi är intresserade av, och vi låter olika objekt interagera med varandra. Inom objektorienteringen så ber hela tiden ett objekt ett annat objekt att göra någonting. Sånt ska vi kika på, objektorientering. Vi kommer även att gå lite vidare och göra lite exempel på hur vi kan få in någonting som heter en superklass. Det har med arv att göra. Arv är en av egenskaperna som vi får i objektorientering. Låt oss säga att vi har en klass som heter hund, en klass som heter katt och en klass som heter kanin. Vi kan då notera att dessa tre klasser som vi har, hund, katt och kanin, de har alla tre saker som de antagligen delar. De är ju alla husdjur exempelvis, och husdjur har ju namn, de har en vikt och säkerligen många andra saker. Oavsett om husdjuret är en katt, kanin eller en hund, så har de ett namn. Det som vi kan göra är att skapa oss en så kallad superklass och låta våra subklasser ärva egenskaper ifrån superklassen. Vi kan på det sättet implementera till exempel namn i enbart huvudklassen eller i våran superklass, och den kommer då ärvas ner till barnen, det vill säga hunden, katten, kaninen, så att barnen implicit även får ett namn. Vi kommer att kika på sådana grejer som arv, vi kommer att kika på inkapsling, polymorfism och mycket annat. Allt det här är då delar som vi har inom objektorienteringen. Så dags att sätta igång med att kika på hur objektorientering fungerar och hur vi kan använda objektorientering i våra program som vi tillverkar.